Spelkungen Rade Cotur lämnar landet. Det kan Expressen och GT avslöja. Kotur, som tidigare i år var inblandad i en skjutning där en maskerad man sköt ner hans livvakt, har nu packat väskorna och lämnat Sverige och Göteborg för England, London och en centralt belägen adress. Det var den 20 maj som Koturs livvakt sköts ner på Vasagatan mitt i centrala Göteborg. Men en av teorierna som polisen arbetar efter är att skotten var menade för spelkungen själv. På dagen en månad efter skjutningen meddelade Kotur myndigheterna att han lämnar landet. Och Enligt dokument som GT och Expressen tagit del av kan det finnas en allvarlig hotbild mot Rade En hotbild som kan vara anledningen till landsbytet. Expressen och GT har sökt radikator utan att lyckas. och På den nya adressen i London är det ingen som känner till honom. Kåter släpptes från fängelse i november förra året där han hade avtjänat två tredjedelar av ett tolvårigt fängelsestraff för bland annat grovt dobleri, grovt skattebrott och föranstiftan till mordförsök på en tidigare medarbetare.